Hej allesammans och välkomna till en sprillans ny video här på våran kanal. Fast det här är vår första. Vi vill visa våran Lego-båt. Den ser ut, oj oh shit. Den ser ut så här. Vi kan visa inne, det är inte så mycket inomhus. Eller i bara inomhus. Eller så. Så ser det ut. Ja, sen sätter vi på. Ja. Jämna far. Ja, titta. Jämna då. Titta underifrån. Så. Och så här det ser den snurra på. Så här ser den ut. Sen så. Sen oj. Så. Men håll inte där då. Jo då. Nej, då ser man ju inte. Sen så. Alltså din asnig. Så här ser den ut uppifrån. Så här underifrån. Den sidan. Och så där andra sidan. Ja. Nu ska ni få se en jättesjuk grej. Här ute ligger en hund. Sluta. Som kan prata. Ja, en hund som kan prata. Oh my god, kan du vara Kalle? Kan du vara Kalle? Jag vet inte. Wow. Nu Kalle! Du får ju ändra på. Kalle, hoppa ut nu. Det är ut! Jag vill alltid. Alltså, så ni vet att det är typ kväll ute. Ja, eller? Det är kväll ute. Ja, det är därför de här har kalsonger på sig. Nej, jag vill bo här inne. Ja, Kalle vill bo i det där ticket. Oh. Klockan är 7:30. Klockan är 7:30. Alex. Åh, men här i alla fall båten. Kan det vara tyst då? Och sen har vi byggt typ lite mer. Det här var i alla fall, alltså den här kan flyta. Den här ja, är men om man, tar bort, om man sätter på, om man inte tar bort den här vingen, då ligger den ju så. Ja, då ligger den ju typ så här. Ja, och om man sätter det så här. Så. Då ställer den sig. Då ställer den så. Ja, det är skitkul. Och det här är Stina. Säg hej till tittarna. Säg hej. Hej! och det här är då min kusin. Och han som ligger där är min bror. Och det här är min andra kusin. Och det här är jag. Jag heter ju Viktor. Jag heter Alex. Det här är Stina. Och han som ligger där under heter Kalle. Eller Karl. Piral. Ja, Alex. Men det var nog tyvärr allt för idag. Glöm inte ge en tumme upp och prenumerera på den här kanalen. Och följ oss. Ja. Så syns vi i nästa video. Hej då!